Hej! Idag ska jag göra oxsvansragu och det är ett kok på nästan 3 timmar och alltihop ska tillagas på vedspisen, så det kommer att behöva eldas i den hela tiden. Jag har eldat på ett tag nu så att stekpannan ska vara varm. Det ska bara vara att slänga lite smör i den. Jag börjar med att ta fram själva oxsvansen. Och så väljer jag ut de största bitarna som ska brynas innan de läggs i kastrullen. Det blir cirka 10 bitar av oxsvans. Och sedan ska jag lägga lite smör i stekpannan så att den kommer igång. Man vill bryna oxsvansarna ganska hårt så att man får en stekyta på dem. När smöret har tystnat någorlunda så är det dags att lägga i själva oxsvansarna. Alla får inte plats i stekpannan samtidigt, men det gör ingenting. Det är bara att bryna på så många man kan och sedan lägga dem i kastrullen för att allting ska koka väldigt länge ändå. Allt eftersom de får färg så vänder man på dem. När man har fått färg runt om så lägger jag dem i en kastrull. Sedan så slår man på vatten så att det täcker oxsvansarna. Här lägger jag i de 2 sista köttbitarna och då ska det på med lite mer vatten. Nu är det täckt med vatten och de har börjat kuga lite försiktigt. Nu steker jag upp lite svamp. Och jag har också konstaterat att den här kastrullen är för liten så jag får byta kastrull här om en stund. Och man får inte glömma att kontinuerligt mata i ved så att man håller värmen uppe. För att göra denna oxsvansragun gick det åt knappt 10 kilo ved. Så ska det i lite salt. Jag häller i på ett ungefär och så får jag smaka av sedan. Och så i med 3 stycken morötter som jag har skivat. Och nu ska jag ta och byta kastrull för det går inte i mer saker i min lilla kastrull. Och det är bara att tumma över. Så, nu finns det plötsligt gott om plats. Sedan hackar jag upp selleri. Finhackar det. Det ska stekas tillsammans med morötter och svamp och lök. Då skyndar vi på hackandet lite. Och när det är färdigt så ska det ner i stekpannan också. Att jag steker det är för att man ska få lite brynd yta på alltihopa. Och så hackar jag upp löken, 4 stycken gula lökar. Det är flera minusgrader ute så det är rätt skönt att hålla på och elda i spisen. Det sprider en god värme i hela köket. Så nu har jag hällt i selleri och morötter och svamp i grytan. Och nu kommer den stekta löken. Nu ska det börja sjuda i ragun. Det ska inte vrålkoka
och det ska sjuda i ungefär 2,5-3 timmar så att köttet släpper från benen. Det luktar redan fantastiskt gott. Sedan tillsätter jag 300 gram saltat rökt sidfläsk som jag först bryner ordentligt. Och så sätter jag i 2 matskedar honung. Det ger en liten sötma och lyfter smaken lite. Sedan har jag i cirka 10 lagerblad. Och lite lagomt med svartpepparkorn. Och en hel del vitpeppar. Det är egentligen brukligt att ha vitpepparkorn i, men tyvärr köpte jag fel. Så, där åker fläsket i också. Fläsket ger en väldigt god smak och sedan är det lite kött på en oxsvans. Så det kan vara bra med lite extra kött i. Och så ska man ha en hel del vin i. Det här är ett Primitivo från Italien. Och jag har i princip hela flaskan på när som ett glas till kocken. Man måste ju kolla att vinet är bra så att det smakar gott. Och så måste jag skaffa mig en ny korkskruv för denna korkskruven är usel. Men det fungerar ändå. Så, och vinet ska vara det sista jag tillsätter. Så efter det här stadiet så ska det få stå och småsjuda på spisen i 2-2,5 timmar till. Och har man tid och lust så blir det ännu bättre om det får stå ytterligare en timma. Jag glömde nästan att vi ska i timjan också och det är ganska viktigt. Det ger rätt mycket smak. Och först skar jag av ungefär hälften och hackade upp och la i. Men det blev att jag tog alltihopa och det blev absolut inte för mycket smak av timjan för det. Så en hel kruka timjan till det här funkar utmärkt. Och så hackar jag upp cirka 4 klyftor med vitlök. Och gillar man vitlök kan man absolut ta i mer. Och 4 klyftor gav en väldigt mild vitlökssmak. Sådär, nu har det sjudit i cirka 2 timmar, lite drygt det. Det börjar släppa från benen och så. Det luktar fantastiskt gott. Och så här ser den färdiga rätten ut och det serveras med pressad potatis. Prenumerera gärna på min kanal så blir jag glad. Tack och hej!